Östersjön är ett litet och grunt hav jämfört med många världshav till exempel. Östersjön har bara en smal mynning till Atlanten via de danska sunderna. Medeldjupet i Östersjön är ungefär 50 meter och det största djupet är ungefär 450 meter. Så det är nog väldigt grunt. Kring Östersjön finns 9 länder med en befolkning på ungefär 85 miljoner människor som alla eller många utnyttjar Östersjön. Så det är en enorm mängd av människor. På grund av den här smala mynningen till Atlanten så begränsas det här saltvattenintaget mycket. Så vi har saltvatten som kommer från Atlanten via danska sunden och så har vi sötvatten som kommer från floder, åar, älvar och bäckar till Östersjön. Och det här avrinningsområdet är 4 gånger större än vad Östersjön är i storlek. Så det är ett enormt stort avrinningsområde. Det här innebär också det att det är inte bara det som vi gör vid kusten eller i havet som påverkar Östersjön utan också på ett stort område långt ifrån kusten. Salthalten varierar i Östersjön mycket. Vi brukar prata om att vi har brackvatten och att Östersjön är en av de största brackvattenhaven i världen. Så salthalten varierar från att vi i söder, vid danska sunden, vara nästan lika salt som i Atlanten till att bli nästan sött upp i Bottenviken och också sen i innersta finska viken. Salthaltsvariationen samtidigt med att vi har stora temperaturväxlingar gör att Östersjön är ett ganska stressigt hav att bo i för växter och djur. Så att de växter och djur som vi har i Östersjön är väldigt så här, tåliga men samtidigt väldigt känsliga också för förändringar i havet. Så därför är det viktigt att vi också skyddar de arter vi har. Vattnet i Östersjön byts också väldigt långsamt. Så en droppe vatten som kommer i Östersjön hittar sin väg ut ungefär efter 25-30 år. När vi tänker på sådana här problem i Östersjön som för mycket näringsämnen och miljögifter så samma gäller här att de blir väldigt länge kvar i Östersjön.